Ett tidsstyrt intervall och dolda mekanismer. Tror du att de andas? Ser du om de andas nu? Något som kommit bort och något som kom emellan. Var det någonting viktigt? Var det verkligen viktigt? Du kommer kanske glömma bort det. Det är inte säkert att du minns det. Tidsstyrt intervall.